Hej och välkomna till Sundhult. Nu tänkte vi att ni skulle få hänga med när vi renoverar lite. Vi håller på att göra i ordning ett rum till en riktigt bra studio för distansföreläsningar och YouTube. Och det är ett gammalt hus vi bor i, det är från 1870. Och det här rummet är på övervåningen. Det har från början bara varit vind. Och sen har det förändrats under åren och nu får vi se vad vi kan förvandla det till. Det är ett litet hopplock här på väggen av brädor. Den här brädan har nog suttit i taket. Kanske här innan de byggde om och vidgade väggarna. Under så är det målat kanske med linoljefärg eller äggoljetempera. En hård färg i alla fall som håller rejält. Och sen verkar det vara målat med limfärg. Och det använder man ju i taket. Så det kan ju hända att de här brädorna från början satt på en vägg. Och sen satte man dem i taket. Och där målade man dem med limfärg. För det var enklare att måla i taket. Det skvätte inte så mycket och så. Så den här limfärgen går att tvätta bort. Men jag tyckte det var enklast att skrapa först. Och sen tvätta med svamp det sista. Och det här är alltså samma plankor som vi då har i taket. Man kan se här, här var nivån på det här innertaket tidigare. Vi tror att det är på 40-talet som de höjde taket i det här rummet. Och vi vet ju inte riktigt, de här plankorna behöver ju inte, har ju säkert suttit på olika ställen i något annat rum eftersom de är målade med olika färger då. Men vi tyckte de här färgerna är väldigt trevliga ihop med den nya färgen som vi har på andra sidan. Så att på något sätt så bevarar vi nog den här färgen här på denna sidan dörren. Och sen så tänkte jag måla denna. För nu blir det ju väldigt konstigt avbrott här. Så jag målar den här brädan med den äggoljetemperan som vi har målat på den andra sidan. Nu har vi ju tänkt att måla lite här i den blivande studion. Och färgen som vi kommer använda är äggoljetempera. Vi har beställt utav ett företag som heter Avjord. Och anledningen till att vi kör med äggoljetempera det är att dels vill vi ha en naturlig färg som det inte är massa gifter i. Vi har målat både äggoljetempera och linoljefärg tidigare. Och äggoljetemperan, om man inte borstar den efteråt så blir den matt. Medan linoljefärgen blir blankare. Och här vill vi gärna ha en vägg som inte blir blank och reflekterar sig i kameran. Så då funkar det väldigt bra med äggoljetemperan. Fördelen med äggoljetempera är också att den torkar snabbare. Men det kanske är lite lättare att måla med linoljefärg för den är mycket, eftersom den torkar långsamt så kan du bättra på det du har målat. Det kanske du kan göra en hel dag och gå tillbaka om du ser att det är något fel eller att du har missat någonting så kan du gå tillbaka och måla i. Och det funkar inte med äggoljetemperan. Dagen innan man ska måla, då ska man blanda till pigmentvatten och då har man alltså pulver. I det här fallet så har vi då haft pulver i den här påsen. Och då har vi blandat det här pulvret med vatten och så har det fått stå då. Och sen är det dags att blanda till själva ägg och olja. Det som gör att det blir en emulsionsfärg då. Och på den här påsen det är olika andelar utav ägg och vatten och pulver beroende på vilket pulver. Och det är ju helt enkelt så att det är ju naturliga pulver, det här olika pigment i naturen. Och de pigmenten har olika egenskaper och vilket kräver olika mycket vätska till dem. Och det här är då en grundfärg
som man även kan ha som slutfärg. Vi tycker helt enkelt att den är snygg, så att vi kör på grundfärg även som slutfärg då. Det jag kan läsa här nu på påsen för grundfärgen, det är att den här pigmentet i påsen, det väger 410 gram. Och till det ska vi ha vatten 500 gram. Så vi har pigment 410 gram. Vatten 500 gram. Vilket tillsammans blir 910 gram. Och till det så ska vi ha ägg 190 gram. Och linolja 190 gram. Detta är då alltså om man blandar till en hel påse på en gång. Men jag har ju sällan tid att bara måla. Det är så mycket andra saker som man har på gång samtidigt. Så jag tycker om att bara blanda till för ett ägg. Och sen kan man blanda mer om det skulle ta slut. Och då vill jag då räkna ut hur mycket pigmentvatten ska jag ha till ett ägg. Och då får vi ta och titta på förhållandet mellan pigmentvattnet och ägget. Och då har vi pigmentvatten och ägg. Och det förhållandet är då alltså 910 genom 190 för just den här grundfärgen. Och vill vi då veta pigmentvattnet, då tar vi alltså pigmentvatten. Det blir 910 genom 190 och sen har vi lyft upp ägget där. Så det blir gånger vikten av ägget. Så har vi då ett ägg som till exempel är 55 gram. Då tar vi alltså pigmentvattnet. Vikten på den blir 910 genom 190 gånger 55. Och då får man fram hur många gram pigmentvatten som vi ska ha till. För att inte göra fel, man kan ju rätt bli lite trött efter ett tag och så. Och för att inte göra fel på det här så har vi lagt in den här formeln i ett kalkylark. Så att man bara kan mata in. Nu idag så vägde ägget så här mycket och då är det alltså ägget utan skal. Så matar man in det och så får man ut hur mycket pigmentvatten som behövs. Sen kan det ju vara så att när man har målat några gånger så har man bara lite pigmentvatten kvar. Och då kan man istället behöva räkna ut hur mycket ägg ska jag ha till det pigmentvatten som är kvar. Och då får vi vända på formeln. Vi utgår från denna formeln. Och så får vi istället ta och vända det åt andra hållet. Och då får vi alltså att vi ska räkna ut äggvikten. Och då blir det istället 190 genom 910 gånger vikten av pigmentvattnet. Sen när vi har räknat ut det här då tar vi alltså ägget. Vi tar lika mycket linolja. Och mixa det i någon minut. Och då kan man ju, vi har ju helt enkelt här en mixer som är till bara just färg. Man kanske inte vill blanda den mixen med det som man lagar mat till sig själv. Även om det är naturliga saker. Och sen när vi har mixats för sig så mixar vi pigmentvattnet för sig. Sen efter det så tar vi och väger upp hur mycket pigmentvatten vi ska ha. Blandar det med ägg och linolja, mixar igen och sen är färgen klar att använda och måla. Det man ska tänka på när man målar med både linoljefärg och äggoljetempera och allting som har linolja, det är att du aldrig får ta och lämna en trasa eller ett papper med linolja ute så det får syre, för då kan det självantända. Utan det är jätteviktigt att när man har målat och man har torkat upp
med någonting som är brännbart, så tar man och lägger det antingen direkt i vedspisen eller så lägger du det i en glasburk med lock så att det inte kan få någon syre. För annars så kan huset brinna ner helt enkelt för att det självantänder. Om det nu blir lite färg över från ena dagen och du ska måla dagen efter eller ett par dagar efter, då tar du och ställer in äggoljetemperan i kylskåpet och så har du det i kylskåpet tills dess att du ska måla nästa gång. Pigmentvattnet, det kan vara blandat och stå i ett halvår utan problem. Då är det bara mixa det på nytt när du ska använda det. Men då, så därför är det ju viktigt att du ser till att mixen är ren när du mixar pigmentvattnet och inte har något kvar ifrån ägg och linolja då. Så du ser till att hela tiden ha dina verktyg rena. Nu håller Christian på att ta bort tretex-skivan som sitter här på denna väggen. Och det är ju lite spännande att se vad som är bakom. Men vi förväntar oss att det är en plankvägg som man tidigare tapetserade. Och sen satte man upp tretex-skivor när det var modernt. Den här rutan som är gjord här, det misstänker jag är från 80-talet, då hade vi ett kraftigt åskväder när våran laggård brann ner. Och då slog det även i eluttagen och, eller om det var telefonuttagen egentligen, för det satt ett jack här. Och då vet jag att, alltså då fick vi tapetsera om här, för det höll helt enkelt på att börja brinna. Det var alldeles för kolnat runt uttag. Både här och ett på nedervåningen. Så jag misstänker att tretex-skivan då blev skadad. Och att man fällde in en liten ruta här. Det är ju inte någon strikt byggnadsvård vi håller på med nu. För att återställa till något direkt läge. Det här huset har ju påverkats ständigt kan man säga. Från att det byggdes 1870 så har varje generation ändrat efter sitt tycke och smak. Och det tycker vi är ganska sympatiskt. Och det är ganska roligt att kunna se de olika årsringarna och vad det var man tyckte var viktigt just då. Och det som vi tycker är viktigt nu, det är ju att få ett rum med, som vi kan bland annat kan filma lite YouTube-studiogrejer. Och då vill vi ha en enhetlig färg som går bra att, alltså som är bra när man filmar då. Är det något att tillägga där, Christian? Ja, ett rum för distansföredrag och YouTube-studio och ja, lite foto kanske också. Så att man har bra ljus och man vill göra marknadsföringsbilder på produkter och så som vi kan. Så vi har ett rum som är färdigt som vi bara kan gå in i och fixa med de grejerna där det sitter lampor redo och så. Nu är det ständigt ett problem om vi till exempel ska ta någon bild på en salami eller så för gårdsbutiken och
så ska man försöka få till ljussättning och det blir inte bra där man håller på och äter. Nu är det något spännande här. Mm. Är det en kuloledning? Nej, det är det inte. Elled eller telefon? Nej, inte det heller. Vad är det då? Det är en dörr. Coolt. Ja, det här var ju spännande. Satt alltså dörren här istället in till kattvinden. Den här enhetliga väggen kanske rök nu. Jaha. Vi har ju den här färgsättningen som är på den ena väggen här. Den stämmer ju överens med en annan dörr som satt in på det som hette Store Vind. Det fanns ju, det övervåningen var ju då oinredd en gång i tiden. Och då kallades det för Store Vind. Och sen den lilla trekanten som är högst upp ovanför den här andra våningen. Den kallas då för tredje vind. För att det är tredje våningen. Den tapeten känner vi igen. Vad snygg. Försöka sortera upp det redan nu. Den tapeten där, den här tapeten, det var nog den när vi flyttade hit, alltså när jag var barn då på 80-talet och vi flyttade hit och det var min farmors bror som hade det här rummet, Gunnar. Då hade han väl den tapeten och det var ju den tapeten som då fick brandskador när åskan slog ner. Men det förklarar ju varför jag tyckte det såg ut som att brädan gick åt andra hållet längst in. Inga spikar. Ska jag bry mig om att skära? Ja, det... Den här biten struntar vi. Ja, det spelar väl ingen roll. Nej. Om det är... Vi kan skära för att... Det är nog enklare att skära.
Här syns det ju tydligt på att här gick taket innan. Så då hade man, det var inte snedtak i rummet då. Utan taket gick in hit. Och sen då, om det nu var på 40-talet som vi tror, när de gjorde andra stora renoveringar, så tog man och lyfte taket. Det är ju lite spännande hur det egentligen såg ut innan, för takstolarna är ju inte ändrade. Men här är alltså en dörr där bakom. Det var väl inte helt vad vi hade tänkt oss i den vyn. Mm. För det vi håller på att skapa här, det är ju en bakgrund. Då hade vi tänkt att använda det här hörnet som är här. Och plötsligt så fick vi en dörr i hörnet. Det får vi se hur vi hanterar det. Ska jag plocka ner den också? Eller? Jag vet inte. Nej. Det beror väl på hur vi ska göra. Det blir spännande för de som ser den här filmen och vad som, hur scenen kommer att se ut sedan när det väl är klart här. Å andra sidan då så hade vi ju en vägg här som vi, det vi pratade om var att om vi bara skulle måla den här väggen, för den var ganska bra så. Men det är en del förarbete, för väggen var lite skadad på såna, på vissa ställen, så det skulle ändå behöva spackla, så sa vi det, vi tittar under. Och det här bärsa som syns, det är ju, det var en strukturtapet. Och jag drog helt enkelt bara bort strukturen ifrån underliggande pappen. Och då skulle det nog förmodligen suga ganska rejält och ta ganska mycket färg, misstänker jag. Så, och då är det ju bättre att ha en ren plankvägg då och måla på. Men det var ju inte meningen att det skulle vara en dörr. Vi frågar om hur dörren ser ut, det är det som är. Men vi får ta ner och titta. Jag tror det är bäst. Ja, man kunde ju försöka, alltså tar man pappen som en helhet. Det kunde vara trevligt att se, så man kunde se vilka tapeter det har varit här. Och den dörren måste ha varit täckt ganska länge eftersom denna är här också. Ja, alltså när dörren var där är ju frågan, då var det ju väl inte tapetserat förmodligen. Ja, den här tapeten. Alltså jag är bara så fascinerad över hur mycket allting har kunnat hända sedan 1870. Hur ofta tapetserade man om? Var det var... Och byggde om. Ja. För man hade ju knappast tapet... Här kommer jag inte riktigt ihåg när de... Det som var längst ner där var mer lysande blått. Men det här är nog samma färg om vi tittar på den dörren som är... som satt vid den andra vinden. Liknande grå färg är det nog. Ja, men det var inte så farligt. Ser man hur takfärgen har runnit in här också, va? När man har målat taket en gång. Ja, det är limfärgen som har... Ja, så den går ju att tvätta bort. Man kan ju till och med nästan kunna ta kvar färgen, men det är ju lite skador på den. Ett litet, litet lås har det varit här. Det är ju lite roligt hur otroligt lik färgen är mot den vi har valt här. Det är ju rätt på det, kan man säga.
ja, det verkar som att vi blir inte klara med den här renoveringen idag. Det trodde jag väl inte heller. Utan ni får hänga kvar på kanalen och se hur det går för oss. Nu måste vi bestämma oss lite för hur vi ska göra här med den här lilla snedtaksbiten. Hur vi gör det på snyggast möjliga sätt. Och så blir det väl till att måla den här väggen. Och vi vet inte riktigt, vi har inte riktigt bestämt oss än hur vi gör med golvet. Men ja, det får vi se. Men tills dess så säger jag hej hej från Sundhult.